Hej och välkomna till en ny video på vår kanal. Som ni ser så har vi, kanske inte två personer extra i bild, men i alla fall dockor. Vi har faktiskt gått och skaffat två påstått hemsökta dockor och det här är Leandra och den här på Sandras sida heter Vivian faktiskt. Alltså det här är ju någonting som jag aldrig trodde att jag skulle göra, liksom leta upp hemsökta dockor och ta hem dem. Nej, det här är faktiskt en helt ny grej för oss och ett nytt kapitel i våra liv, antar jag. Men väldigt spännande och vi tänkte idag att vi skulle berätta lite både om varför eller hur vi skaffade de här dockorna och vilken sorts ande som sägs hemsöka dem eller vara fäst vid dem. Du kan ju egentligen börja med, från början av historien så ni tittare får bakgrunden till varför vi sitter här idag med två hemsökta dockor. Alltså jag har ju hört mycket om personer som har köpt hemsökta dockor. Men det var för ett tag sedan så lyssnade jag på ett poddavsnitt där en person berättade att hon hade köpt en hemsökt docka och sina upplevelser med eller kring den. Och det var ju som så otroligt fascinerande ändå och skrämmande. Ja, på samma gång. Ja, på samma gång. Och jag tänkte väl kanske inte desto mer på det då. Det gick någon dag och så tänkte jag att jag hade ett litet sug att kolla runt på nätet vad det finns för sorts hemsökta dockor. Ja, ett sug som vi nog ingen av oss har känt någonsin tidigare. Alltså det är nog någonting helt nytt. Man har ju bara liksom haft en rädsla för hemsökta föremål och sånt tidigare. Men jag sökte runt lite och läste om olika hemsökta dockor och olika säljare runt om i världen och då fastnade jag först för Vivian som står här bredvid mig och jag såg några bilder på henne och kände lite, alltså kan man kalla det dragningskraft? Det var någonting med just henne, jag bläddrade ju liksom förbi hundratals dockor den dagen. Eller hundratals föremål kanske också. Ja, föremål, men på något vis så fastnade hon i mitt minne. Och det gick några dagar och jag kom på mig själv med att tänka på henne och jag gick tillbaka och kollade den här annonsen flera gånger. Och det var någonting som var liksom speciellt. Jag vet inte, det var jättekonstigt. Ja, jag minns att du berättade det här för mig och visade Vivian för mig vid något tillfälle och du hade en stor dragningskraft, alltså verkligen, det måste jag säga. Väldigt märkligt faktiskt, jag har inte upplevt något sånt för en docka eller något hemsökt föremål tidigare, så det var väldigt speciellt. Och konstigt nog så kände jag liksom någon form av acceptans för det här, alltså det var också väldigt nytt för mig. Jag har känt likadant kan jag säga att nej, jag skulle aldrig skaffa ett hemsökt föremål och inte ta det steget än i alla fall. Men på något konstigt sätt så accepterar jag att du hade liksom dragningskraft till det här föremålet. Och det blev ju liksom mer intressant ju mer jag fick reda på om Vivian. Jag läste ju lite information, eller det var ganska mycket information egentligen som säljaren hade lagt ut som hon själv hade fått fram när hon hade kommunicerat med Vivians ande. Och hon skrev då bland annat att hon köpte henne på någon slags marknad i USA år 1999. Och jag råkar ju vara född det året så det var ju en kul slump eller vad ska man kalla det? Ja, alltså det var lite ett sammanträffande igen som, för dig i alla fall så uppfattar det som en indikation på, alltså en ytterligare en bekräftelse på att
du och dockan liksom häftigt. connectade på något sätt. Då vet jag ju inte hur gammal själva dockan är eftersom hon köpte den 99. Men den här anden som sägs vara fäst vid dockan, så hon sägs ju vara 10 år. Och vi kan återkomma lite till det senare, den infon som vi har fått fram via säljaren. Vi kan ju också fortsätta med att berätta att båda de här dockorna kommer från USA. Alltså väldigt häftigt bara det i sig att de kommer liksom så långt bort ifrån, tycker jag. Och väldigt intressant historia, och den här säljaren så har ju samlat på dockor genom kanske hela sitt liv, eller i alla fall under en väldigt stor del av sitt liv. Vi förstår det i alla fall, att hon har samlat, och hon börjar bli lite äldre, och vad man förstår på henne så börjar hon liksom avveckla den här hobbyn, och en del av föremålen och dockorna som hon har i sin ägo så sägs då vara hemsökta föremål eller dockor, föremål med någon slags ande eller energi kopplad till sig. Ja, och det var ju kanske viktigt för mig eller oss båda att säljaren kändes seriös. För det finns ju många som kanske inte är så seriösa, och vi har ju inga kanske egna belägg på att de är hemsökta ännu. Vi har ju liksom inte hunnit utreda dem på det viset. Nej. Eller vad ska man säga, kommunicera, så vi vet ju inte ens om de är hemsökta. Nej. Utan vi väljer väl lite att tro på säljaren och hoppas att det finns någon sanning bakom. Vi gjorde som sagt väldigt mycket research innan vi tog det här beslutet, och vi kollade upp allt från andra människors erfarenheter, och säljaren hade mycket kommunikation och pratade med personen som hade de här dockorna i sin ägo tidigare, och vi gör ju det här, det måste vi understryka, vi gör det här med mycket stor respekt för föremålen och andar och energierna som eventuellt huserar i de här dockorna. Ja, alltså eftersom det kan vara så att en ande är kopplad till dockan, så vill vi verkligen visa respekt och liksom få dem att känna sig välkomna i vårt hem, och att de har sitt safe space, eller vad ska man kalla det här. Så ja, men som sagt, vi vet ju inte riktigt ännu, vi har inte hunnit testa. Vi har inte gjort det, och vi förstår om ni tittare är, jag tror att åsikterna går isär om huruvida vi har gjort rätt eller inte, och om det här är på riktigt eller inte. Ja. Men för oss är det här en riktig grej, och vi gör det med stor försiktighet och stor nyfikenhet och respekt framför allt. Så att det här är en helt ny grej för oss att sitta här med två förmodligen hemsökta dockor. Och orsaken till att det blev 2 istället för 1 är för att jag liksom innan vi beställde hem dockorna ville ha Jonas att gå igenom lite och kolla att kan den här dockan vara rätt, eller liksom jag ville få hans åsikt på om han fick en slags dragning till någon av de här andra dockorna eller kände någonting kring dem. Ja, alltså och, det är ju Vivienne då här till, vad blir det? Vänster, höger och mer. Som Sandra fann en dragningskraft till, och jag tittar ju på säljarens liksom information som fanns och gick igenom det där i lugn och ro och försökte liksom bilda mig en uppfattning om att vad är det här? Vad är det man liksom sätter sig in i? Och den här säljaren var väldigt dedikerad till det hon håller på med och har som sagt gjort det under många års tid. Och av en slump när jag liksom scrollade igenom det objekt som personen sålde så dök ju det andra upp och jag minns att det här låter ju kanske jättekonstigt. Jag scrollade först förbi henne och stannade till och tänkte så här att jag fick liksom en känsla att varför stannar jag till i scrollningen och scrollar tillbaka lite, kollar på så här snabbt på Leandras annons, men fortsatte.
Men jag också fick någon sån här konstig, jag kunde inte släppa annonsen som jag hade scrollat förbi, så jag klickade mig in på den och sen är det bara historia, göra en lång historia kort. Det blev en docka till som jag på något sätt finner intressant eller liksom connectar med på något sätt. Det är jättesvårt att sätta fingret på vad det är som gör att man får en sån känsla. Det låter ju väldigt konstigt. Det är lite så här surrealistiskt, det är lite flummigt, det är lite oklart. Men i alla fall, Leandra då så det sägs vara en ande av en 20-årig flicka kopplad till henne. Och det som båda de här dockorna har gemensamt är att de är väldigt, väldigt blyga, men att de är välvilliga. Och liksom säljaren skrev att de gärna hjälper en och kommer med råd. Det kan vi understryka också, att båda de här dockorna och energin som eventuellt finns i eller kring dem så är av det lite mer goda slaget. Det vi har inte klickat hem några demoner. Nej, liksom avsiktligt. Det här är välvilliga energier som huserar i de här, och som sagt, Vivian, din docka så är välvillig och liksom vill hjälpa i svåra stunder. Medan min är mer så här blyg. Och det vi vet om Leandra är att, som sagt, hon är blyg, men hon tycker om husdjur. Och kan visa sig. Det är ju kanske något som, vi har ju inte liksom försökt kommunicera med dem desto mer. Nej. Annat än att när vi fick hem dem och kom hem, vi hade ännu inte tagit dem ur förpackningen, och då började vår ena hund, Ninni, bete sig mycket märkligt. Hon liksom stannade till, kollade ut mot hallen, mot vår stängda sovrumsdörr, och bara luktade ut i luften, och mitt i allt frös till och bara stirrade, och hon stod där i flera minuter och liksom bara stirrade på en stängd dörr. Och sedan började hon skälla också någon gång och gå runt i lägenheten, eller huset menar jag ju såklart. Vi bor ju i ett hus nu. Liksom, det var som att hon letade efter någonting. Hon bara gick runt och... Eller att hon liksom kände någon ny energi i huset. Det var liksom enda vi har märkt hittills. Och det här har hänt vid ett par tillfällen. Ja, det känns redan som att Ninni eventuellt har känt av någonting. Och speciellt i hallen och i grovköket. Det är ofta dit hon har börjat gå och liksom bara ställer sig och stirrar eller luktar ut i luften typ. Så det var liksom enda som vi har märkt av som har varit annorlunda. Och säljaren var ju tydlig med det, att det kan ta till och med flera månader innan man får någon slags kommunikation med någon av de här dockorna, eftersom de är väldigt blyga. Att hon skrev själv att det tog lång tid innan hon fick liksom kontakt med dem på något sätt och fick lite information om deras liv och hur de levde eller sådär. Hon har ju haft de här dockorna i sin ägo under väldigt många år redan, och har hunnit kommunicera säkert vid flera tillfällen och få bilda sig en uppfattning om och testa olika paranormala verktyg och fått indikationer. Så all den här informationen har vi fått av henne. Som sagt, inget är bekräftat via oss, utan det här är vad vi har fått berättat till oss. Och vi hoppas ju att kunna fortsätta få bekräftelse på de här indikationerna under vår tid. Ja, alltså man fick ju med, eller vi fick med ett sånt här brev med båda dockorna, eller om båda dockorna, där det stod sådär kort liksom om deras historia och vad säljaren har fått fram när hon försökt kommunicera med dem. Och där framgick det bland annat att Vivian, så hon var 10 år när hon dog. Jag tror att det var 1832 som hon gick bort, om jag inte minns fel.
och att hon på den tiden då hon levde lärde andra barn mycket liksom kunskaper i livet eller sånt som var viktigt att kunna på den tiden, var väldigt så här omtänksam och så. Och hon dog i en brand när hon försökte rädda sin lilla syster. Och ja, lite sånt fick vi reda på. Så det är den historien som finns att få tag om Vivian och energin som eventuellt huserar i henne. Jag tror också säljaren nämnde att den här energin på något sätt har funnits i andra föremål också under åren. Ja, hon har liksom varit kopplad till andra föremål innan hon liksom flydde in i den här dockan. Och när det gäller Leandra så hon har liksom en mer mystisk bakgrund enligt säljaren. Hon skrev att hon inte riktigt fått fram under vilka omständigheter hon gått bort och när. Så... Det var i alla fall väldigt mycket mystik kring hennes försvinnande, som det heter. För det, informationen vi fick är att anden som finns i Leandra försvann under mystiska omständigheter en natt. Och att hon då skulle ha varit 7 år gammal och säkert dödförklarats eller aldrig liksom återfunnits. Ja, men vi vet inte något årtal kring henne. Så det är ju liksom lite sånt som man kanske hoppas få fram med tiden när vi kommunicerar. Det som jag kan berätta också om Leandra är att hon är av sin förra ägare så är hon köpt från en auktion i staden St. Paul i delstaten Minnesota, tror jag det var, i USA. Så där är hon införskaffad på auktion från ett påstått hemsökt hus som har lämnats öde. Och man hade en auktion och sålde saker ur huset som påstått vara hemsökt. Och hon köpte den här dockan därifrån. Men något exakt årtal på det fick vi inte, och hon har inte heller fått fram årtal på när den här flickan dog eller gick bort, försvann. Ja, och vi kan ju också nämna att säljaren säger att hon har kommunicerat med Leandra via det var EMF-mätare och spiritbox, kattbollar, pendel och också genom att hon liksom får lampor att flimra och sådär. Ja. Och det kan jag ju faktiskt berätta, redan samma dag som vi fick hem henne så märkte jag i vårt badrum så var det faktiskt en ganska ny lampa som började flimra, och det tog inte många timmar eller kanske dygnet efteråt så lyste inte den här lampan längre, och det förbryllade mig då att varför gick den här nya lampan sönder redan? Den var ganska nyligen utbytt. Men sen läste vi ju i informationen om Leandra, om förra ägaren, och hon kan kommunicera tydligen via liksom flickrande lampor. Det var en detalj som vi hade missat först, som vi inte hade liksom lagt märke till. Nej. Det var först efteråt när vi började läsa den här texten lite noggrannare som vi tänkte att det var ju lite märkligt. Då gick det upp ett ljus så att säga för oss att det här kan ha ett samband. Och när det gäller Vivian så har hon mest kommunicerat via spiritboard eller Ouija-board. Men det är ju ingenting som vi har, och vi känner väl oss kanske inte riktigt redo att kommunicera med andra via Ouija-board. Vi är väl lite skeptiska mot det eftersom det kan liksom komma igenom så mycket annat och något ont i värsta fall via ett Ouija-board. Ja, det är en grej som vi inte har utforskat ännu, även om vi är väldigt nyfikna på allt inom det paranormala. Du kan ju, som tittar på den här videon, kan ju kommentera under videon om du själv har använt ett Ouija-board någon gång och vilken typ av upplevelse du fick eller har fått.
Och något som jag tycker i alla fall skulle vara jättespännande är om någon av er som tittar på den här videon är kanske lite medial och känner någonting när ni ser de här dockorna. Så kommentera jättegärna om ni liksom får en känsla eller en tanke eller någonting. Det skulle vara spännande att höra vad kanske just du får för känsla av de här dockorna. För vår del så har vi ju inte märkt av någon tydlig förändring i atmosfären här hemma eller någonting. Inget så här paranormalt som har hänt så här konkret ännu annat än en lampa som flickrade och gick sönder och att hundarna har betett sig lite så här vaksamt ett par gånger. Sen så sägs ju förstås de här dockorna vara väldigt blyga, så jag tror att om de faktiskt är hemsökta så måste vi ha ganska mycket tålamod. Det tror jag. Och säljaren skrev det också att de måste liksom få vänja sig med sin nya miljö. Men om ni vill att vi testar göra en utredning kring dem, så kommentera jättegärna om det intresset finns, så ska vi absolut försöka göra det i framtiden när de fått lite tid att liksom vänja sig vid sitt nya hem. Det är ju ganska intressant också med så här pass gamla föremål. Man ser på dem att textilerna är väldigt gamla och de här dockorna är ju gjorda med sån här porslinshuvuden. Vilket jag tror är ganska ovanligt numera, så att det finns faktiskt tecken på att de här har hängt med ett bra tag och det skulle vara otroligt intressant att eventuellt få kontakt med andarna. Ja, alltså det är ju en del av varför vi gör det här, för att liksom utforska paranormala föremål eller hemsökta föremål, kanske lite få en connection och få veta mer om deras historia, samtidigt som vi också vill visa jättemycket respekt gentemot dem. Men om ni tycker att det skulle vara intressant så kan vi absolut försöka göra en utredning kring dem och sådär. Men vi vill lyfta fram i alla fall att vi vill visa respekt mot föremålen, eftersom det kan vara hemsökta. Vi vet ju inte, men det skulle vara jätteintressant att ta reda på om de faktiskt är hemsökta. Det är väl kanske lite av grejen, åtminstone för oss personligen, att eventuellt få testa på det här att ha hemsökta föremål i sin närhet och få känna på om någonting, om man kan uppleva någonting. Ja, alltså det är ju helt nytt för oss, så det ska bli spännande att liksom se vad vi kan få för svar eller tecken eller indikationer. Så jag tror att vi måste vara tålmodiga, men kanske öppnar de upp sig inom kort och vill kommunicera. Ja, eventuellt. Det är liksom förhoppningen att de här ska få bo hos oss nu då och vänja sig vid vår närvaro och eventuellt fortsätta berätta sin historia via våra verktyg. Liksom på eller utanför kamera, det får vi se. Men vi tänkte i alla fall att vi vill presentera våra nya, vad ska man kalla det, andar på kanalen. Med det sagt så tar vi väl och avslutar den här videon, och kommentera jättegärna som sagt om ni vill se en utredning där vi försöker få någon slags kommunikation med dockorna, och kommentera även om du får en känsla när du tittar på de här dockorna i vår video. Och glöm inte att prenumerera på kanalen och ge videon en tumme upp om du tycker att det här verkar spännande. Och häng med så får ni ju kanske se mer av de här dockorna på kanalen. Förhoppningsvis. Om vi lyckas liksom få några indikationer på att de är hemsökta. Så får du ha det så jättebra tills vi syns i nästa video. Hej då! Hej då!